Jag har ingen myrväg runt spisen i alla fall. Och här ska vi bo med 6 barn och en brorson. Och där borta ska häradshövdingen bo i alla sina rum. Jag blir galen snart. Det gör det samma. Här kommer flytta snart i alla fall. Jag gör inte bättre att få bo här! Jag har inte bett man får bli en föräldralösa brorson. Jag kan inte hjälpa att farsan dog.